Jo, det här har vi den, här har vi den. Robin, den här Robin Aerobics. Det är Robin som kör Robin med Green Nielsen. Aerobics. Kolla här nu. Ja. Det är Nadja som håller i det. Nadja, hon är jävligt cool faktiskt. Ja, det är Robin. Och det är Alex. Jävlar, jag ska ge kortningar i de här. Ja, jag ska inte säga något. Men roligt, kolla Robin. Kolla Robin. Oj, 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 här är full, fullt drag alltså. Här hittar vi dem. Här hittar vi Daniel Sjunger, det var han som spelade. Ja. Karin 2. Åh, fy fan, min mage. Jag stryker snart. Åh, fy fan, du vill man mig. Julavslutning. Ja, det var jag trevligt. Jag visste det här. Kolla nu, listen ja. And learn. 77 visningar ett år sedan. Käften! Ja, jag kommer fan kasta ut det snart. Jag är en fågel. Ja, men då kan du flyga ut. Då kastar du ut allt. Mina vingar är snudda. Det lånar jag bort dem. Kolla nu. Nu ska det var hela, det var med alla killarna i våran klass. Nu ska vi se när Victor lirar bär. Jag stod djungeln bakom sångarna. Du är lite feg. Man ser mig inte. Du är lite feg av dig. Ja, men jag var inte jävla feg på skolavslutningen. Du ska ju sluta nian, för då stod jag framför typ 300 pers. Du ska ju show off, va? Det är ju så grejen med att spela, eller? Vad säger du? Ja, jag är lite noga nu. Annars hör vi inte. Du tror det igen, eller? Nej, inte snart. Vill du ha en kram? Jag vill ha en kram. Eller så håller du käften, välj själv. Ja, det är svårt. Jag tror nog att jag håller käften, tror jag. En stund i alla fall. Ja. Lite i bakåt så. Ja, bakåt. Alltså, tycker du det här är roligt? Ja. Ja. Jättekul. Jag är så jävla trött på att höra det, jävla arabjävel. Jag kommer på att det inte är arab, så det är bara mer förmjukande att säga. Ja. Man hör basen, det är därför jag är. Du måste bara höra en illusion, för det är där alla knäcker sig. Nu. Det är Nikola. Alla skrattar. Ja, samställning. Den är väldigt fin faktiskt. Allting utom de rätta. Gillar du min keps eller? Va? Gillar du min keps? Den var billig. Va? Det kostar bara... Lyssna! Nej, de dansar nu. Jag ska visa en video. Vill du lägga upp den på Facebook eller? Vad? Filmen. Ja, fan. Duktig flicka. Ja, det var våra lärare kallade sig själv. Ska jag möta dig eller? Varför jag? Duktig flicka. Det var lärare. Du kan säga mer om du vill. Okej. Det var lärare som kom ut. Alla blev asglada. Det här är höjdpunkten av dagen. Just nu. Vad fan är mina glasögon? Jävla bra. De här är roliga. Kan jag få kolla? Självklart. Åh, oh, jag älskar dig också. Jag vill ha tillbaka den där. Ja, men du kan ju inte sätta ner det. Det gör jag inte. Alla fan, vill du ha kolla? Ja, alla utom mig, det är ju verkligen lite utstött. Känner mig lite, kanske utstött. Tackar. Nu tar jag alla upp sina mobiler igen. Det var ju lite smått trevligt, alla sociala, väldigt kul. Ja. Oj, jag hörde. Vi snackar, oj, nu jävlar. Nu kan jag visa en video. Jag måste visa. Men kanske.